körsbärsträd ligger 11 paviljonger som användes vid världsutställningen 1958. Och i paviljong nummer 7 sitter en festklädd publik och tittar på kvällens hedersgäst, prinsen av Liège, kung Baudouins broder Albert. Och scenen framför oss är fylld av postmodernismens trendriktiga symboler. Schackrutor, kuber, koner, cirklar och pilar. I svart, vitt, rött och väldigt mycket grått. Men snart får allt färg och försänks i både rök och laser. Årets festival är den 32 sedan starten 1956 i Lugano i Schweiz. Och aldrig förr har så många som 22 länder deltagit. Dessutom ser fler människor i fler länder än någonsin hela tävlingen. Sändningen ikväll följs också av hela östblocket och av Australien och Korea. Festivalen är också den dyraste hittills. Kostnaderna är nu uppe i 45 miljoner kronor. Och för att klara kalaset har RTBF, belgiska tv-chefen Robert Stefan, för första gången vänt sig till privata sponsorer. 10 miljoner är rena reklampengar, skänkta eller snarare investerade av 5 olika företag. Dessutom har ett stort antal företag, allt ifrån möbler till mineralvatten, skänkt sina produkter till festivalen. Men den reklam som finns i vignett och slutbild är bortklippt i 10 länder, däribland Sverige. Mest promotad av alla kanske kvällens värdinna är. Hon är sval, hon är underskön, hon är mörk, hon är sofistikerad och hon heter Victor Laszlo, 25 år och född på ön Martinique i Västindien. Victor har tagit sitt namn från filmen Casablanca och lämnade för 4 år sedan en karriär som toppmodell i Paris modehus. Jag hatar den tiden, säger hon. De lät mig aldrig använda min hjärna. Hon verkar lika road av Melodifestivalen, men ställer upp eftersom hon tycker det vore idiotiskt att missa en chans att få sjunga sin nya hitsingel inför 500 miljoner människor. Både på och utanför scenen bekämpar Victor apartheid i Sydafrika, men festivalen skulle hon aldrig delta i annat än som värdinna. Jag vill inte bli bedömd av en jury. Det är min publik som ska döma mig, säger Victor Laszlo. Så lyssna och döm själva. Mina damer och herrar, kvällens värdinna, Victor Laszlo. You.
alla slå. Ja, hon får långa applåder. Den sköna. Monseigneur, madame, mesdames et messieurs, bonsoir. Goedenavond, dames en heren. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening and welcome. Bienvenue à cette soirée exceptionnelle en direct de Bruxelles, Belgique. It is my pleasure to be your host tonight. C'est un immense honneur de vous accueillir ici ce soir. Gjort det hon egentligen kom hit för, sjungit sin nya hitsingel och tävlingen kan börja. Victor hälsar oss alla välkomna, särskilt välkommen ska som sagt prins Albert och Sandra Kim vara. Hon gör en magnifik karmosinröd sidenskapelse välsignad och designad av Lasslos favorit och det franska modet enfant terrible, Thierry Mugler. Ja du Victor. Även jag har mugglestaffen på mig i mitt trånga bås. Och Monica Eriksson här vid min sida har sanna min ord lagt tiaran i blöt även i år. Hon ska hålla koll på mig, kontakten med Sverige och framförallt alla de små sponsorsdamer och herrar som ideligen rycker i vår dörr för att truga på oss drycker och choklad helt onämnbara i den svenska radion. Men inte är det några bugg eller någon Coca-Cola tyvärr. Och i grannbåset sitter Fredrik Bellfrag och rör om det här för TV:s räkning. Och sen sitter Danmark och Island och England och ja, vi är omkring 30-40 kommentatorer allt som allt. Och säkerhetspådraget är som vanligt enormt, det ser i alla fall enormt ut. För i förrgår lyckades två män ta sig förbi alla spärrar utan akkrediteringar och placera en bombattrapp mitt under scenen. Men polisen har snygga uniformer, fast Lasslos är snyggare. Nu har hon grattat Europarådet som går in i sin 30-årskris idag och därför blir det lite pausunderhållning just tillägnad Europarådets 12 stater när vi har kämpat oss igenom året 22 olika bidrag. Fast här i radion blir det istället ekonyheter och sen är vi tillbaka och då har Victor bytt klänning igen och sen börjar den spännande omröstningen. Orkestern som ska ackompanjera hela kvällen är ett hopplock av Bryssels bästa musiker och kallar sig kväll RTBF, alltså den belgiska fransktalande radion och televisionens underhållning. Orkester och kapellmästare är Jo Carlier. Det är han som får applåder nu. Mesdames et messieurs, j'ai le grand plaisir de vous annoncer que le concours Eurovision de la chanson 1987 est ouvert. Så har Victor Lasso förklarat 1987 års melodifestival i Bryssel för öppnad. Och om en liten stund så kan hela bakelsebaket sätta igång. Och vi ska börja faktiskt med Norge. Ja, årets första schlagersalin kan ses som en hälsning från förra årets festival, den i Bergen. För beredd på scenen står norska Kate Gullbrandsen full av förväntan. Hon ser ut som en pigg lilla my från Mumintrollet i svarta tights, kortkort och kornblå spencerjacka av siden. Hon tjuter glatt och högt och håret står rakt upp i luften. Mitt liv heter låten som berättar om stjärnan som äntrar scenen och går sin egen väg genom livet. Och upphovsman och kvinna är inga mindre än Rolf Lövland som skrev Ladde Svinge åt Bobby Sox. Och så en av Bobby-sockorna själv, Hanne Krog. 1985 vann Kate melodifestivaler både i Oslo, Kairo och Tokyo. Och vi får se om hon har någon chans även ikväll. Terje Fjärn står klar på dirigentpulten. Och nu så är det dags för Victor Lasslo att introducera norska Kate som ska sjunga om sitt liv på scen. La vie de Kate se résume en voyage pour le plus grand bonheur de la chanson norvégienne. Du festival pop d'Oslo, en passant par celui du Caire, elle remporte finalement la victoire à Tokyo en 1986. Her first album, recorded in Los Angeles, was released in all Europe and Japan. In other words, an international life. That's her life, that's mitt liv. And the conductor is Terje Fjern. We'll be right back.
var jeg å si? Kan jeg våge å gå frem? Tør jeg møte den? Har jeg nok å gi? Jeg må gripe sjansen nå, men kan jeg stole på meg selv? Jeg vil gå min egen vei, og jeg tør å si. Det meg det gjelder nå, og nå skal jeg stole på meg selv, mitt liv. Nå står jeg foran en vei, bare jeg. Applåder för norska Käte och mitt liv, och nu är det dags för en nationell skandal. För när det stod klart att skådespelarna Nathan Datner och Avi Kushnir hade vunnit den israeliska finalen med sin nonsenslåt Shir Habatlanim, de lata dagdrivarna, så uttalade ministern för teknik och framsteg sin skarpaste protest i det israeliska parlamentet. Israel skulle representeras av en låt som hyllade arbetslösheten. Nej då. Kanske just därför har denna israeliska duo blivit den oorganiserade Brysselfestivalens egna favoriter. Jag vaknar på morgon, tar ett blås och ett tugg på mitt gamla bugg och fördriver dagen med att hoppa hulle-hulle med granntjejen. Det är ungefär innehållet i Zohar Lashkovs låt. Datner och Kushnir på scenen är i vanliga fall flitiga skådisar. Ikväll leds deras framförande av Kobi Oshrat, som fick en världshit när han 1979 vann EM-slagen med sin egen låt Halleluja. Voici de Guéluron qui à la manière des acteurs troubadours sème la joie et le rire partout où il passe. Leur chanson Hoopa Hoolé des fainéants est en quelque sorte un hymne à Épicure. Detner and Kushnir, a joyful association of two actors representing Israel with the song Shir Habatlanim. And the conductor is Kobi Oshrat. בערך שעות העשר רוצה לראות השמש התריסים קצת מסתירים פותח התריסים ולא רואה השמש כי את השמש מסתירות שורות של בניינים עושה לי כוס קפה ומדליק לי הסיגריה יוצא אל המרפסת לפצח קרינים הציפורים יורדות להציצים של המרפסת ומפזמות איתי את שיר הבטלנים הופה הולה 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 הופה הולה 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 הולה
hule, hupa, hupa, hule, hule, hupa, hule, hule, hupa, pa. בשעות הצהריים שולח את הכלב עם סל עשוי מקש לקנות לי מצרכים כשהוא חוזר אני מכין לשנינו צהריים כי הציפורים אכלו את כל הגרעינים פתאום אני שומע יצצו דופקים בדלת פותח את הדלת נכנסת השכנה שואלת בניבוס שאם זה לא יפריע היא תפזם איתי את ההופה שלי הופה הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה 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 הולה הולה הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה הופה אחר הצהריים יוצא לי עם הכלב לשאוף קצת אוויר בפארק מחוץ לעיר הציפורים נפות מאושרות אל השמיים אני נשכב על הספסל חושב על החיים אני חי לי במציאות כל כך נהדר שוחה במערבולת של ים לי דאגות לא מבין איך אפשר לחיות היום אחרת ונרדם עייף ברוב המחשבות הופה! מגיע לילה, רוצה לראות ירח, התריסים קצת מסתירים פותח התריסים ולא רואה ירח כי את ירח מסתירות שורות של בניינים הופה הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה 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 הולה הולה הופה הופה הולה הולה הופה הולה הולה הופה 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 הולה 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 הופה הופה הולה הולה הופה הולה Jubel, jubel för Daphner och Kusmir, The Lazy Bums i Shir Shabbatlanim. Många israeliska flaggor i publiken, men nu är det dags för årets kisslåt, då hela Europa gäspar en stund och går på dans. Den kommer ovanligt tidigt i år, men liksom förra året är det Österrike som svarar för den. Kenny Westmore, 80-årig jazzlegend, har komponerat och Stefanie Wäger har skrivit texten till den bleke späde Gary Lux sövande ballad om känslor. Nå noch gefühl. Gary är elegant i gråblå sidenpyjamas och sin bleke till trots kommer han direkt från solariet där han har vistats hela veckan. Men det är stor risk att 500 miljoner europeer somnar till hans pyjamaslås ikväll. Är du inte kissnödig kan du ju alltid gå ut och sätta på kaffet. Du har 3 minuter på dig för sen är det dags för EM-slagens första sjungande långtradarschaffis. Det här är Garys tredje försök i de här sammanhangen. Sist var han med i Göteborg och sjöng Kinder diese Welt. Och i år leds hans tårdrypande ballad av dirigenten Richard Österreicher. Gary Lux was born in Kingston, Canada. He was raised in Vienna where he studied piano and communication engineering. En 1985, Gary Lux représentait déjà son pays, l'Autriche, à Göteborg. Le voilà version 87 avec une chanson pleine de sentiments, Nur noch Gefühl. Le chef d'orchestre est Richard Österreicher. Hast das Feuer oft
strand verbrannt, hast dich nur darin verirrt. Unser Feuer brennt langsam und still, denn es gibt für uns nur noch Gefühl und nie mehr diese Leere spüren. Nur noch Gefühl und nie mehr diese Liebe auf Zeit. In Einsamkeit nur noch Gefühl. Hoppas det gick bra på dass eller att kaffet smakar bra. Gary Lux från Österrike med Nur noch Gefühl. För andra året i rad är Island med och i år med en riktig isprinsessa, den 23-åriga Hatla Margret Arnadotter. Hatla vill egentligen bli operasångerska och försörja sig som telefonist på ett åkeri. När det behövs kör hon lastbil också. Och ikväll gör denna tävlingens ljuvaste långtradarschaffis sin sceniska debut. Och det är tävlingens mest välskräddade lila mockafodral och med den skönaste balladen Hecht och Schljott. Med texten Tyst och stilla försvinner vi in i nattens varma famn. Än en gång flanerar vi hem på tomma stadsgator och fåglarna komponerar den lyrik som heter Dag. Text och musik av Valgeir Guðjónsson som ackompanjerar Hatla på piano och är en av Islands mest framgångsrika artister med flera guldskivor bakom sig. En guldskiva på Island, det är detsamma som 5000 sålda ex. Och dirigent är Hjalmar Ragnarsson. Depuis sa plus tendre enfance, elle aime chanter passionnément. Elle a 23 ans et pour la première fois de sa vie, elle chante en public. Je n'en dirai pas plus. Laissons le rêve de l'Islandaise Hatla Margret s'accomplir tout doucement. Hatla Margret appears for the first time on stage with the song Hægt og Hljótt. And the conductor is Hjalmar Ragnarsson. Pianistin slósin lokar hljóð.
Jubel för isländska debutanten Halla Margret. Häst och ljott. För 4 år sedan la Lilian Saint-Pierre, Belgiens kandidat, sina artistplaner på hyllan. De borde ha legat kvar där, tycker den belgiska pressen. Belgisk TV däremot skänker henne en tacksamhetens tanke och menar tvärtom att hennes framträdande är en garanti för att landet slipper anordna denna tävling nästa år också. Lilian har länge varit bakgrundssångare till den belgiska stjärnan Claude François, men ikväll blir hon solist i en kampsång i diskomarschtakt som heter Soldiers of Love. Den övriga texten är på flamländska och upphovsmännen Marc de Koon och Guri Spies säger att vi måste rena våra själar från våld och profithunger, förena oss med Gud och gå hand i hand som kärlekens soldater. Lilians band är klädda i anarkistiskt svart och rött, och själv är hon olycksbådande kolsvart i dress à la påfågel, denna Belgiens tant Fred. Freddy Zunder dirigerar. Lilian Saint-Pierre est l'auteur de sa chanson. Soldiers of Love est sinon un hymne à la paix, une invitation à l'amour. This year's Belgium contestant, Lilian Saint-Pierre, faces the daunting task of trying to secure a second consecutive victory for Belgium. But this is a challenge she welcomes with enthusiasm. So let's give her a warm welcome. And to the conductor, Freddy Zunder, as well. Soldiers of love.
Ja, enade vi stå, enade vi falla. Så kan Belgiens Tandfred Lilian Sandfjär marschera hem och lägga sig. Men nu, gott folk. Trot eller ej, segertippade är hon i Belgien, i Danmark, i Holland och till och med i Jugoslavien. Vår egen Lotta Läsken Engberg. I logen sussar lilla Malin lyckligt ovetande om detta spektakel. Måhända har hon redan nu en inbyggd ovilja mot allt vad festivaler heter. Nåväl, i det sponsrade Bryssel heter Lottas låt som sagt Boogaloo. Upphovsmännen Mikael Wendt och Christer Lund håller tummarna i salongen. Och på scen får Lotta hjälp av sitt blågula landslag Karina Malmorg, Åsa Wendt, gift med kompositören, Imre Daun, Ralf Peker och Claes Anderhäll. Alla i grisbäst elegans, alla hennes och Maurits restlaget. Något elegantare är stjärnan på dirigentpulten, Kurt-Erik Holmqvist. Så nu är det bara att hålla tummarna och njuta av Lottas och tävlingens allra godaste humör. Boogaloo, dansa rock'n'rolla, blott Sverige svenska krusbär bär. Lotta Enberg is familiar with the Eurovision Song Contest for being one of the background singers with the band Herres when Sweden won in Luxembourg. That's where she met her husband, and do you know, they just had a beautiful baby. Lotta Enberg nous entraîne dans un exotique boogaloo sous la direction de Kurt-Erik Holmqvist. Din dag är grå, jorden snurrar sitt varv ändå. Vi
Applåderna gäller Sverige och fyra sobril och en säkerhetsventil som Kristina Lund kallar den. Men det här var Boogaloo dansar och en rolla och vi håller väl tummarna för Lotta Engberg. Men nu har det äntligen blivit dags för två artister. Den varan har ju blivit allt mer sällsynt i detta världens största nöjesevenemang. Men nu ljusnar det. För in på scenen kommer ett världsnamn, italienaren Umberto Tozzi med hitlåtar som Gloria och Ti amo bakom sig. Med sig har han sin italienske kollega Raff, störst i hemlandet idag. Och tillsammans med producenten Giancarlo Bigazzi har de skrivit en smaskig italiensk rockballad. Gente di mare, havets folk, sjömännen som aldrig lider av hemlängtan utan plågas av driften och söker sig bort över okända hav. Vi är fångar i verkligheten, de är frihetens fångar. Det här är Tozzis internationella comeback efter fyra tysta år. I Bryssel kom han främst för att äta ostron, sa han häromdagen. Och när han fick reda på att ostronsäsongen var över såg det ett tag ut som han skulle lämna och åka hem igen. Men oavsett om han och Raff rinner ikväll så är det den här låten vi kommer minnas. Dirigerar Gianfranco Lombardi. Umberto Tozzi and Raff are two of the most successful singers in Italy. Everyone remembers Tozzi's hits Ti amo, Gloria, and Raff's self-control that made them international stars. Tozzi et Raff, une nouvelle association de talents pour le plus grand bonheur de l'Italie, et une chanson, Gente di Mare, pour notre plaisir à tous. Le chef d'orchestre est Gianfranco Lombardi. Siamo gente di pianura, navigatori esperti di città. Il mare ci fa sempre un po' paura, per quell'idea di troppa libertà. Eppure abbiamo il sale nei capelli, del mare abbiamo le profondità, e donne infreddolite negli scialli che aspettano che cosa non si sa. Gente di mare che se ne va dove gli pare, dove non sa. Gente che muore di nostalgia, ma quando torna dopo un giorno muore per la voglia di andare via. E quando ci fermiamo sulla riva, gente, sguarda l'orizzonte se ne va. Gente, tanto ci pensiamo alla deriva, per quell'idea di troppa libertà. Gente lontana che porta nel
i sina egna jeans sjunger Tossi och Raff Gente di Mare, för de är sig själva nog, och kvällens största applåd stormbrakar loss. Jag personligen håller tummarna för dem. Och nu ännu mera salta vindar, men inte från det lugna Medelhavet utan den vilda Atlanten. Nevada heter Portugals skönsjungande marina duett, och den består av Alfreda Arringeira och Jorge Mendes, 37 och 38 år. De har båda förflutet som traditionella portugisiska fadosångare, och det hörs i deras bidrag som de har skrivit själva. Neste barco a vela är en snabb men vemodig visa. Jag seglar ett öde skepp över havet, ett skepp som änglarna har övergivit, och min sorg bär namnet ensamhet. Den är vacker, originell och förmodligen allt för portugisisk för Europa. För Portugal har ännu modet att våga låta nationella i denna tävling där mallarna för länge sedan har gjorts upp. Nevada uppträder i sjömanskostymer och deras namnlösa duvor är blåvitrandiga. Och sorgesången leds av dirigenten Jaime Oliveira. Pour le Portugal, un groupe dont le nom évoque espace et liberté, Nevada, est composé de deux jeunes artistes, Alfredo Azinera et Jorge Mendes. It is their very first time on such a big event. Let's welcome the Portuguese band Nevada with the song Neste Barco a Vela. And the conductor is Jaime Oliveira. Så seglade portugisiska Nevada bort i sitt ödeskepp, och framför mig reser sig den portugisiska delegationen.
Men nu så ska det bli primadonner och från Spanien, framförd av ingen mindre än den världsberömda tenoren Alfredo Kraus dotter Patricia. Men hennes epos No estás solo, du är inte ensam, låter kanske mer som en signatur till handelsmässan i Köln än en hetlevrad spansk kärleksmelodi. Men Patricia sjunger i Rafael Martinez text: jag ringer dig och kommer över, du är inte ensam, du hinner byta kläder och sen så far vi ut i natten. Ändå så verkar det mer som hon vill ha över honom till Susanne Lanefelt och knipa än till ett amoröst rendezvous. Men Patricia sjunger också: jag älskar min radio. Så helt ut i det blå kan hon inte vara. Musiken är gjord av Rafael Trabocelli och dirigerar gör Eduardo Leiva. Men är det inte lite väl svettigt att knipa i läderkorsett, Patricia? Elle est jeune, elle est dynamique. Elle parle anglais, français, italien. Elle adore le basket, la rock, le pop music. Patricia Kraus est la fille du ténor mondialement connu Alfredo Kraus. The Spanish contestant Patricia Kraus was raised in classical music, but she has found her own sound, and she definitely knows what she wants. She sings No Estás Solo, conducted by Eduardo Leiva. Men han vill nog bli det när han fick se henne.
se upp Italien, Tyskland, Irland och alla ni andra. För här kommer årets Dark Horse. Turkiets glada yrväder, 35-åringen Seyal Taner. Ett turkiskt svar på både Madonna och Anne Margaret. För tillsammans med gruppen Lokomotiv svarar hon för årets gladaste och mest eleganta framförande. Las Vegas goes Konstantinopel. Så har också Seyal scenvana. Hon har spelat film mot bland annat Jul Brynner, Charles Bronson och Robert Mitchum och gjort hela 14 LP-skivor. Olrajto Ahmet Uxus heter låtskrivaren och hans melodi Sharkin Zevgi Ustune låter Seyal utbrista. Musiken är mitt språk och min melodi ska göra dina drömmar till verklighet. Allt i skinande vitt, kort kort och fransar. Give them hell, Seyal. Dirigent är Garo Mafian. Vi får se hur det går i omröstningen. För ikväll är det fria val i Turkiet. Seyal Taner est chanteuse et comédienne. Au cours de sa carrière cinématographique, elle a eu la chance de rencontrer des partenaires tels que Robert Mitchum, Yul Brynner et Charles Bronson. Chez elle en Turquie, elle ne compte plus les disques d'or. Seyal Taner, singer and actress, was born a star. She's backed up by the band Lokomotiv and offers her melody tonight. Sharkum Sevgi Üstüne. The song will be conducted by Garo Mafian. Turktoppen Seyal Taner och Lokomotiv i Sharkum Sevgi Üstüne. Ja, hörni. Till och med danskarna visar. Och nu ännu mer elegant från turkarnas allra godaste grannar, Grekland. Här kommer de guldlockiga gossarna Vasilis Vertilis och Thanos Kaliris som tillsammans kallar sig Bang och gör en moderiktig poplåt i sobra småkingar. Visst, förebilden är nu splittrade engelska gruppen Wham, både utseendemässigt och musikaliskt. Låten som gossarna har knopat ihop själva heter Stopp och berättar om den undersköna ladyn som ser ut som Garbo och som bara går på jättepartyn och dricker champagne, ta mig fan. Men inte vill ha med gossarna att göra. Mm-hmm. Om det är en av de undersköna dovorna i neonfärd chiffong och 50-talsvågade solglasögon i bakgrunden, det är emellertid okänt. Kul och fartigt är det i alla fall och dirigent är Georgos Niarchos direkt från konservatoriet i Wien minsann. Stopp med Bang. Dire que leur groupe s'appelle Bang et leur chanson Stopp serait un peu bref. Il faut ajouter qu'ils sont grecs, ils sont mignons, ce qui ne gâche rien. Vasilis Dirtiris plays synthesizer and Thanos Kaliris sings. They're also the composers of their song Stop. The song is conducted by George Niarchos. Αστράφτουν φλάς και το στυλ σου Γκάρμπο Στο σακάκι λίγα στράς Ό,τι κάνεις Για δόξα και λεφτά Πες τι κάνεις Αλλού είναι η χαρά Τι δώσεις λέω stop Μη Ροκεντρόλ είναι η ζωή Stop Μη Σκέψου μια στιγμή Stop, stop, me Ξεκινάμε απ' την αρχή Δες, δες, να Δεν είναι αργά Και κυκλοφοράς στις δίσκο Και μιλάς για σύννευμα μια ζωή Με ρίσκο Σαμπάνια, πάρτι, μυστικά Ό,τι κάνεις
κάνεις για δόξα και λεφτά. Δες τι κάνεις, αλλού είναι η χαρά. Κι εγώ σου λέω στα μη ροκεντρόλ είναι η ζωή. Στα μη σκέψου μια στιγμή. Στα μη ξεκινάμε απ' την αρχή. Πες να δεν είναι αργά. Κυρός λέω stop, me rock and roll in the sky. Σκέψου μια στιγμή. Stop, me. Ξεκινάμε απ' την αρχή. Πες να δεν είναι αργά. Stop. Γρέκισκα μπάνι στο stop. Och nu ska det faktiskt bli dragshow, i alla fall så tycker jag att det ser ut som så. Marcha heter den fantala blondinen som sjunger för Nederländerna i silverfärgad syntet och försöker leva upp till sin förebild Crystal i dynastin. Hennes dovor introducerar den nya dansen syntmarsch bakom sina instrument. Om de kan spela på dem eller om de bara är attrapper, syntarna alltså, det vet jag fan. Marcha vann sin första sångtävling vid 12 års ålder och säger sig tävla för att vinna även ikväll. Hon har nobbat utvikningsplats i tidningen Playboy 2 gånger. Ikväll finns det risk för att hela Europa nobbar dig, Marcha. Men det gör ingenting, för Marcha sjunger att inget kan knäcka mig. Jag kan ännu stå upprätt i vinden. Recht upp inte vind. Och det är ett shownummer som skulle kunna bli den svenska frisörsföreningens undergång. Och hela klubbet är skapat av Peter de Kulewijn och dirigeras av holländaren Rogier van Otterlo. Marcha a déjà donné des preuves de son talent à travers les groupes dont elle a fait partie et les concours qu'elle a gagnés. C'est en juillet 86 qu'elle entame une carrière solo qui l'amène ce soir à représenter les Pays-Bas. Lovely Marcha has already had several hits with former bands Tulip and Babe. She now sings solo, Recht op in de Wind, and the conductor is Rogier van Otterlo. Toen de deur dicht viel, trok een sirene hier door het huis. En de trilling ging tot heel diep in mijn hart. Oh, ik ging naar kant, heb mezelf bijna uitgeteld. En de waarde van gelukkig zijn werd bijgesteld. En de klok tikte steeds het woordje over. Maar recht op.
battle's over. Jo. Som sagt var, artisterna är tillbaka i år. Classic Bertrand, som för 10 år sedan chockade hela Europa med att sjunga discopunk med säkerhetsnål i kinden och till och med fick Sverige att rynka på näsan åt hans sista Plein pour moi, stiger nu in väl ondulerad och glad som den lyckligaste herrejpojke och sjunger djupt om kärlek. För Plastik konstaterar kort och gott att om en vecka så börjar jag en stor turné och jag ska för första gången äntra legendomspunna Olympiascen i Paris och behöver den reklam jag kan få. EM-slagen ses och hörs av 500 miljoner, det får räcka. Och visst, Plastik Bertrand har rysk mor, fransk far, fru och barn i Bryssel, föredrar Paris men tävlar för Luxemburg med en låt skriven av sin manager och producent Alec Mansion, belgare bosatt i Kanada, som också dirigerar Amour Amour. Plats på scen för Brigitte Bardots undergång, Plastique Bertrand, som ikväll är utstyrd i svart och chockrosa sparkdräkt à la marsipangris. On peut dire que le jour le plus important de sa vie est celui où Roger Jouret est devenu Plastique Bertrand. Il lance la Plastic Generation à travers le monde entier avec un méga tube, ça plane pour moi. After his astounding hit, Plastic Bertrand is back in the business, representing Luxembourg with his latest song, Amour, Amour. And the conductor is Alec Mansion. Direction, c'est l'heure de gonfler les ballons.
c'est toi le cow-boy, nous les Indiens. Qu'est-ce que t'es dur, qu'est-ce que t'es chiant, quand tu nous tiens. Si elle se marche, fais ta bisbille, je ramasse tous ces petits cailloux et je m'accroche. Qu'est-ce que c'est moche, moche. Belgiens granne Luxemburg med belgaren Plastic Bertrand, amour, amour, kärlek, kärlek. Storbritannien representeras av en glad sjungande taxichaufför vid namn Richard Peeble. Tillsammans med sina diskodansande duor kallar han sig Ricky. Han har skrivit sitt bidrag I Can See The Light alldeles själv och kom faktiskt på det under en körning i hemstaden Glasgow när han tyckte sig se ett UFO, ett flygande tefat mot natthimlen. Ricky brukar testa sina låtar på passagerarna. Antingen sjunger de med eller så ber de honom hålla käft. Hur reaktionerna var inför detta bidrag är okänt. Men hemma i England spelas hans låt aldrig på radion och endast tre brittiska journalister finns på plats här i Bryssel jämfört med Sveriges 38. Tävlingen har som sagt var inte lika stor status överallt. Skottet som han är uppträder Ricky i vit kavaj prydd av hans egen tartan Royal Stewart. Och I Can See The Light dirigeras av Ronnie Hazelhurst. Men passa dig Ricky, ljuset vid tunnelns slut kan vara ett tåg. Richard Peebles is coming from Scotland. He's a multi-talented person. He plays comedy, sings and composes. He wrote numbers for the well-known band Middle of the Road and is now working on his solo album. Ricky défend ce soir les couleurs britanniques avec la chanson Only the Night, The Light. Le chef d'orchestre est Ronnie Hazelhurst. It's only the light that fades through the night. A shadow that's falling. It's calling. Whoa, whoa. Shadows walking behind me. Strange lights won't let them blind me. Voices running on through my mind. Survival. Got to get on with life. It's only the light that fades through the night. A shadow that's falling, and the darkness is calling. It's only the light after me. It's only the so confusing. So touch me, remove this illusion. It's only the light that glows in the night. The spirit that moves me, the spirit that moves me. It's only the light after me. It's only the light I can see.
Gissa vad den hette, den som kan det. Det var Ricky från England som sjöng. Frankrike leder EM-slagerligan tillsammans med Luxemburg. Båda har vunnit 5 gånger. Senast vann Marie Myriam i London med låten L'Oiseau et l'Enfant 1978. Och ikväll är det kanske dags igen när 24-åriga Christine Minier ska sjunga att kärlekens ord ej har någon söndag. Le mot d'amour non pas de dimanche. Och det här budskapet är en hel familjeproduktion. Lillbrorsan Marc Minier har komponerat och gudfar Gérard Curcy har skrivit text. En typisk fransk chanson som fastnar lätt i huvudet och säkert hade vunnit för 15 år sedan. Kanske vinner Christine ikväll på sin utstrålning och kanske går detta kvamavavandva budskap hem i orons år 1987 igen. Till sin hjälp har Christine en gigant på dirigentpulten, Jean-Claude Petit, som slagit sig igenom allt från rock till opera. Christine Minier i dräkt alla oätlig bakelse. Christine Minier has always dreamed to be a performing artist. She was gifted for singing and dancing. At age 23, the dream finally comes true. Malgré sa passion de petite fille pour la danse classique, Christine Minier s'orientera vers des études de péricultrice et de coiffure. Mais le rêve de petite fille est tenace. Voici pourquoi ce soir, elle représente la France avec Les mots d'amour n'ont pas de dimanche. Le chef d'orchestre est Jean-Claude Petit. Thank you.
fransyskan Christine Minier vinner så får du gärna säga vackra ord till henne efter tävlingen, för då är det söndag. Les mots d'amour, non pas de dimanche. Tyska gruppen Wind, de kom tvåa i Göteborg med sin melodi Für alle. De borde ha nöjt sig med det. Men nu är de i alla fall tillbaka med en riktigt tradig och typisk tysk trallare. En sång om att vi alla ska ha solsken i sinnet och glömma den grå vardagen. Hoho, ja, ja. Men något vardagligare än denna låt är nog svårt att hitta. Nåja, Petra, Christiane, Ala, Andi und Sami försöker i alla fall se riktigt glada ut och är klädda i vitt och solskenskul. Och ännu gladare ser textförfattaren Bernd Meinunger och megakompositören Ralf Siegel i salongen ut. Siegel har blivit multimiljonär i D-mark på sina över 1000 låtar. Men allra gladast ser den briljantäckta damen vid hans sida ut. Hon är nämligen den nya frun, införskaffad i tid till festivalen. Laszlo Wenker dirigerar tyskarnas bidrag Lass die Sonne in dein Herz. Wind, un groupe qui n'est pas inconnu des spectateurs de l'Eurovision, puisqu'en 1985, il représentait déjà l'Allemagne à Göteborg. Back in the Eurovision Song Contest, Wind, a refreshing band, with Petra, Christiane, Ala, Andy, Sami and Robert, singing Lass die Sonne in dein Herz. And the conductor is Laszlo Wenker. Tyska Wind släppte ut sitt
bidrag Lass die Sonne in dein Herz. Sypen däremot är alltid alla journalisters favorit. Tänker bara, en hel vecka framför tv-skärmar på en solig strand vid havet. Och i år har det ljusnat något för det cypriotiska upphovsmännen Andros och Maria Papapavlo har tagit Skara-soundet i egenskap av arrangören Lars O. Karlsson till sin hjälp i sitt epos Aspro, Mavro, Vitt och Svart. Och härligheten som faktiskt till stora delar bygger på Dana Ross senaste hit framförs av Dolly Partons cypriotiska kusin Alexia Vasilio. Hon har så att säga jaktväskorna med sig. Dessutom är hela familjen med och dansar. Allt ifrån lilla syster till storebror. Och alla är de klädda i svart och vitt. Och den ljusiniga texten går vitt och svart. Jag spelar piano, du ler. Och när jag rör vid tangenterna så flyger jag. Jo Carlier dirigerar. Alexia was a teenager when she first appeared at the Eurovision Song Contest in 81. She then took up music seriously at the Berklee College of Music in Boston. La concurrente chypriote Alexia est non seulement une brillante interprète, mais elle compose également. Blanc et noir est le titre de sa chanson, Aspro Mavro. Et le chef d'orchestre est Joe Carlier. Sypens Alexia plågat sin katt i Afro, Mavro, svart och vitt. Finland brukar inte ha så stor lycka i enslagets sammanhang. Ofta säger vi svenskar att det beror på deras omöjliga språk och glömmer bort att både vi själva och Norge har vunnit under de senaste åren. Det vackra finska språket spelar nog tyvärr ingen roll här.
Snarare är finnarna för järva och satsar på musik som ligger i tiden men inte passar i utslätade festivalsammanhang. I år deltar finnarna med den eldiga Vicky Rosti som verkar ta hela det här jippot med den klackspark det förtjänar. Och dessutom gör hon det med tävlingens enda rocklåt. Redan för 11 år sedan valdes hon till Finlands främsta rocksångerska och slutade sin karriär för 5 år sedan. Men Petri Laksonen och Veli-Pekka Lehto bad och bönade och har fått upp Vicky på scenen igen i sin låt Sata Salama, blixt och dunder, där texten järvt går: bränn mitt hjärta, piska min själ, slit mig sönder och fyll mitt hål. Och dirigentpulten, festivalens grånade veteran för 21 året i rad, Ossi Runne. Vicky Rosti a déjà réussi une très belle carrière en Finlande. Sacrée la chanteuse la plus populaire de son pays, elle y a remporté un disque de platine. Pourtant, elle a préféré consacrer ces dernières années à sa vie de famille. Vicky Rosti is back on stage for the Eurovision Song Contest today with the song Fire Night, Sata Salama. And the conductor is Ossi Runne. Katujen lapset piiloutuu, kun raju ilman nousee. Herätään pelkomme pois, mikään ei tiedä mua pois, kun rakkaus kiinni painautuu ja sydän lämpenee. För Finland och Vicky Rosti, lappen rantas sina törner, rockigt runne. Men nu ska vi till Danmark. För där har vi en lille melodi som Anne-Katrine Herop med festivalens piggaste ögon ska sjunga. Och det är en låt av danskarna Helge Engelbrecht och Jakob Jonja. Den fastnar i skallen och vevar omkring där som en annan en bisken friden. Ni vet Nicole Segermelodi från 1982.
Anne-Katrine är också en av favoriterna och i London ligger hon i topp på alla bookmakerlistor. I Danmark är hon tv-seriestjärna och började redan som 7-åring, ja för 12 år sedan närmare bestämt, sin karriär. Sjung en sång och bli allas vän är hennes originella budskap ikväll. Och bakom henne står kompgruppen Banjo, ledd av kompositören själv, Helge Engelbrecht. Jo, de är faktiskt musiker trots att det av klädseln att döma mer ser ut som årsmöte i kassörsföreningen. Och dirigerar gör Henrik Krogsgård, alltså en lille melodi med Anne-Katrine Herdoff och Banjo. Anne-Katrine Herdoff, a beautiful 19 years old girl, is an artist from head to toes. She sings with the Danish radio choir and stars in a TV series. Anne-Katrine Herdoff est ce qu'on nomme une enfant de la balle. Son père, chef d'un orchestre de danse, l'a fait débuter à l'âge de 8 ans. Aujourd'hui, elle représente son pays, le Danemark, avec le groupe Banjo et la chanson En Lille Melody. Le chef d'orchestre est Henrik Krogsgård. Det var en lille eld, men det går lika bra med selleri, parmesan. Anne-Katrine här då. Det har blivit dags för festivalens enda säkra vinnare, Johnny Logan från Irland. 1980 vann han Eurovisionens festival med låten What's Another Year, och ikväll är han tippad som segrare igen. Han lever upp till favoritskapet mer än väl i sin smäktande gammelromantiska kärleksballad. Och även om melodin kanske inte fastnar med en gång,
så gör guldet i strupen och blåbärsblicken resten när nu 500 miljoner tv-tittare och radiolyssnare ska känna kalla kårar och salta tårar i det som kallas slagerlycka. Han har själv skrivit låten Hold Me Now och menar vartenda ord det känns. Johnny ser ut som Anders Lillen Eklunds snygge lillebror och heter egentligen Sean Gerard. Vinner han gör han Melodifestivalhistoria som första solist med två segrar. Men förhandstippade favoriter har en förmåga att falla bort i dessa sammanhang. Nu gör han korstecknet och står beredd på scenen. Och vid dirigentpulten har Noel Keelehan tagit plats. Chacun se souvient de la victoire sans précédent de Johnny Logan à l'Eurovision en 1980. En sept ans, il s'est construit une belle carrière d'auteur-compositeur. Johnny Logan is looking and singing better than ever and represents Ireland in this year's Eurovision Song Contest with his own ballad, Hold Me Now. And the conductor is Noel Keelehan. Don't close your heart to how you feel. Dream, and don't be afraid the dream's not real. Close your eyes, pretend it's just the two of us again. Make believe this moment's here to stay. Touch, touch me the way you used to do. I know tonight could be all I'll have with you. From now on, you'll be with someone else instead of me. So tonight, let's fill this memory. For the last time, hold me now. Don't cry, don't say a word, just hold me now. And I will know though we're apart, we'll always be together, forever in love. What do you say when words are not enough? Time, time will be kind once we're apart. And your tears will have no place in your heart. I wish I could say how much I'll miss you when you're gone. My love for you will go on and on. And hold me now, don't cry, don't say a word, just hold me now and try to understand it. I hope at last you found what you've been searching for. Say when words are not enough. What can I say when my words are not enough? Är det applåder för vinnaren vi hör? Det tror i alla fall Monica Eriksson vid min sida. Det är synd, säger hon också, för Italien vore roligare att åka till nästa år. Det är gott med pasta. Kvällens mest amerikanska bidrag och klaraste stöld svarar tävlingens enda östland för, Jugoslavien. Gruppen Novi Fossili, de nya fossilerna, ett namn de verkligen lever upp till, kallar visserligen sin låt Yazam Zaples, men sjunger nästan bara I wanna dance. Do you wanna dance? Och det har man väl aldrig hört förr. Den här versionen påstår sig i alla fall Rajko Dujmik och Stevo Cvikic har skrivit. De får i alla fall stimpengar för den. Och gruppen De nya fossilerna består av en dam och fyra herrar som beskriver sig som
tre oxar, ett lejon och en båg. Sina egna namn vill de inte lämna ut. För jag undrar om de inte har stulit kläderna också. Må hända från vikingarna eller något annat saxparter. Dirigenten står i alla fall för sitt och heter Nikita Kalogera. De nya fossilerna med Javan Saplet. Les nouveaux fossiles ont déjà tourné au Canada, en Union soviétique et aux États-Unis. Ils sont plus que célèbres chez eux, en Yougoslavie. Don't tell it to anyone. But today, it's Sanya's birthday. And Sanya joined the Novi Fossili in 83 with her talent and cheerfulness. They invite us to dance with Yassam Zapres. And the conductor is Nikita Kalugera. Happy birthday, Sanya! För det är väl enda språk hon förstår i Jugoslavien. Novi Fossili, Javan Saplet. Sist ut i denna den 32:a Eurovisionens melodifestival som ska spegla nationell särart och vara upphovsmännens eget forum för levande musik i en schweizisk konståkerska vid namn Carol Rich. Dessutom är hon en fanatisk fotbollsfan och gympar 10 timmar i veckan. Men nu ska hon alltså visa att hon kan sjunga också i Jean-Jacques Eglis låt Moitié, Moitié. Ungefär 50-50 eller hälften av varje. Och halvdant är det. Orkestern kan gå hem om den vill för musiken ligger på band. Det är bara Carol och hennes halvklädda kör som sjunger för full hals. Måste teknikerna få igång deras mikrofoner. Carol ser mer ut som om hon försökte lansera fönsterputsarlooken. Och när hon har putsat färdigt så är det dags för de nationella juryerna i de 22 deltagarländerna att lägga sina pannor i djupa väck. Och vi ska koppla in ekot för senaste nytt och är sen tillbaka med den spännande omröstningen. Men först Carol Rich, Moitié, Moitié. À 7 ans, elle chantait Le temps des cerises. À 17 ans, elle jouait dans la flûte enchantée de Mozart. Et à 25 ans, elle arrive pour la deuxième fois à la finale suisse de l'Eurovision. Carol Rich, lovely 25 years old singer, likes fairness and balance in everything.
Tonight, she shares her philosophy with us by singing Moitié, Moitié. Det var det sista av årets 22 bidrag i Eurovisionens slagerfestival. Och om cirka 5 minuter ska juryerna i de 22 deltagarländerna avge sina röster. Alla 22. Vi har er bijna 2 uur over gedaan. Ik moet enkele keer nu over en door Victor Laszlo heen spreken, want terwijl de jury hun punten tellen, komt er een kleine entre-acte van zo'n 5 minuten gewijd aan de 30ste verjaardag van de EG die vandaag gevierd wordt. Ladies and gentlemen, we have arrived at the end of the presentation of the 22 competing countries. While the jury decides who is going to win this year's Eurovision Song Contest, I take the opportunity to remind you that today, the 9th May 1987, is the 30th anniversary of the Schuman's Declaration that led to the birth of the European communities. Les communautés européennes de EG-landen hebben bijgedragen aan een film waarbij het Alle Menschen weer een Brüder van Ludwig van Beethoven, de Europese hymne, wordt uitgevoerd door fluitist Mark Grauels. Interprété par Marc Grauels. Thank you.
Och nu är vi tillbaks i Bryssel. Och här har det bjudits på pausunderhållning som är tillägnad Europarådets 30-årsjubileum som faktiskt firas idag. Mark Grauvel, en belgisk flöjtist, har skrivit en hyllningsmelodi på temat Andy Freude-temat ur Beethovens 9:e symfoni. Och strax är han färdig och där får han applåder. Så har det alltså blivit dags för juryn när de 22 deltagarna avger sina röster. Och Victor Laszlo, hon kommer in och har bytt till en fantastisk kreation i svart och silver. Mesdames et messieurs, l'heure du jugement final est proche. Durant les 40 minutes qui suivent, les secrétaires des jurys nationaux déclineront les points qu'ils attribuent aux chansons respectives. Ces points s'inscriront dans un ordre allant de 1 à 12 sur le tableau marquoir. Je tiens à insister sur le fait que chaque jury ne peut voir ni entendre les points des autres jurys. I varje land så sitter en jury bestående av 11 personer, berättar Victor Laszlo. In about 40 minutes. Minst 5 av dem ska vara under 25 år gamla och de övriga från 25 till 60 år. De har alla fått höra genrepet som gick av stapeln tidigare idag och sen haft möjlighet att lyssna igenom låtarna hur många gånger som helst fram till kvällens sändning, så de också har fått se låtarna framförda i tv. Först därefter har de avgivit sina röstsiffror. Varje land delar sedan ut 10 olika röstpoäng med högsta poäng 12, därefter 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 och slutligen 1. Och nu gjorde Victor det som nästan alla värinner tycks ha gjort sedan tidernas begynnelse. Presenterades EBUs, Eurovisionens och EM-slagens enväldiga domare, stenansiktet Monsieur Frank Neff. Ils sont prêts à vous donner leur vote. Merci. Absolument, merci Frank. Nous allons en effet appeler le premier pays qui est la Norvège. Ja, och nu så kallar hon an Norge. Can I have your points, please? Good evening, Brussels, Oslo calling. Here are the results of the Norwegian jury. Och Norge ger. One point. France, Frankrike, one point. Ett poäng. La France, un point. Israel, two points. Israel two points. Israel, deux points. Germany, three points. Tyskland, Germany, tre poäng. Three points. L'Allemagne, trois points. Iceland, four points. Och Island, Katlamarvet, fick sina första fyra poäng. Island, 4 points. Belgium, 5 points. Belgium, 5 Belgien, points. 5 poäng. La Belgique, 5 points. Cyprus, 6 points. Cyprus, 6 poäng. Points. Chypre, 6 points. Denmark, 7 points. Och Danmark, 7 poäng. Le Danemark, 7 points. Ireland, 8. Irland, 8 poäng. Ireland, 8 points. L'Irlande, 8 points. Finland, 10 points. Finland, 10 poäng. Finland, 10 points. Fattafalava. Finland, 10 points. And finally, Jugoslavia. Och Jugoslavien, 12 poäng. Jugoslavia, och Sverige är än points. Så länge utan La poäng. And that completes the voting of the Norwegian jury. Bye-bye, Brussels. Thank you very much. Bye-bye. We're now calling Israel. Good evening, Israel. Can I have your points, please? Hello, Brussels. Jerusalem calling. Good evening. Here are the results of the Israeli jury. Switzerland, 1 point. Switzerland, Schweiz, 1 point. Ett poäng. La Suisse, 1 point. Belgium, 2 points. Belgien, Belgium, 2 points. Points. La Belgique, 2 points. Italy, 3 points. Italien fick sina första 3 poäng. L'Italie, 3 points. Ireland, 4 points. Irland, 4 poäng. 4 points. L'Irlande, 4 points. Netherlands,
5 points. Nederländerna, 5 poäng. Rechtop in de Wien. 5 points. Danmark, 6 points. Och Danmark, lille melodi, en lillen, 6 poäng. Danmark, 6 points. Jugoslavia, 7 points. Jugoslavien, 7 poäng. 7 points. La Yougoslavie, 7 points. Germany, 8 points. Germany, Tyskland, 8 points. L'Allemagne, 8 points. United Kingdom, 10 points. United Kingdom, England, 10 points. Le Royaume-Uni, 10 points. And Sweden, 12 points. Och Sverige, 12 poäng. Sverige fick sina första poäng, hela 12 poäng. Om nu någon jury skulle, om något land skulle få lika många poäng, så räknar man de flesta tolverna. Och det landet vinner alltså. Så att Sverige har fått en tolva hittills och ligger på tredje plats. Österrike, Wien. Israel, 1 point. Israel, 1 poäng. Point. Israel, 1 point. Netherlands, 2 points. Holland, 2 poäng. Eller Nederländerna, förlåt mig. Les Pays-Bas, 2 points. Belgium, 3 points. Belgien, 3 poäng. La Belgique, 3 points. Norway, 4 points. Norge, 4 poäng. 4 points. La Norvège, 4 points. Dina första 4 poäng. United Kingdom, 5 points. United England, 5 poäng. Le Royaume-Uni, 5 points. Italy, 6 points. Italien, 6 poäng. L'Italie, 6 points. Danmark, 7 points. Danmark, 7 poäng. 7 points. Le Danemark, 7 points. Yugoslavia, 8 points. Jugoslavien, 8 poäng. Stölden leder. 8 points. Germany, 10 points. Tyskland, Germany, 10 poäng. Points. L'Allemagne, 10 points. And Ireland, 12 points. Och Irland, 12 poäng. 12 points. Ireland, 12 points. And that completes the points of the Jugoslavien ligger etta och tvåa Irland, 3 Tyskland och 4 Danmark. How is the situation? Not bad. We're now going to Iceland. Good evening, Iceland. Can I have your points, please? Hello, Brussels. This is Reykjavik calling. Äntligen fick de kontakt. Det var ett problem idag, må ni tro. Of the Icelandic jury. Greece? Grekland får 1 poäng. Sitt första poäng från Island. Switzerland? Schweiz får 2 poäng. Moitié-moitié. 2 points. La Suisse, 2 points. Italien, 3 poäng. Italy, 3 points. L'Italie, 3 points. Frankrike, 4 poäng. 4 points. La France, 4 points. Segertippade Frankrike har endast 5 poäng. Israel, 5 points. Israel, 5 poäng. Israel, 5 points. Cyprus, 6 points. Cypern, 6 poäng. 6 points. Chypre, 6 points. Goda grannar. Danmark, 7 points. Danmark, 7 poäng. 7 points. Det är mer täten fortfarande. Danmark, 7 points. Sweden, 8 points. Och Sverige, 8 poäng. 8 points. La Suède, 8 points. Jugoslavia, 10 points. Jugoslavien, 10 poäng. 10 points. La Jugoslavie. Jo, de har ju lånat points. En bra låt. And Germany, 12 points. Och Tyskland, Germany, 12 poäng. Points. L'Allemagne, 12 points. And that completes the points of the Icelandic jury. Så röstar man på Island. Nu ska Viktor anropa sin kollega här i Bryssel. Nous appelons maintenant la Belgique. Goedenavond, Berger. Bonsoir. Puis-je avoir vos points? Allô, Bruxelles. Hier is Brussel. Goedenavond. Voici les résultats du jury belge. La Suède, 1 point.
Sverige en poäng. Un point. Sweden, one point. La Grèce, deux points. Grekland, deux points. Greece, two points. Le Royaume-Uni, trois points. Le Royaume-Uni, England, trois points. Points. The United Kingdom, three points. L'Islande, quatre points. Islande, quatre points. Points. Iceland, four points. L'Italie, cinq points. Italien, cinq points. Italy, five points. Israël, six points. Israël, six points. Points. Israël, six points. La Norvège, sept points. La Norvège, Norge, sept points. Norway, seven points. La Yougoslavie, huit points. Jugoslavien, åtta poäng. Jugoslavien, det är osannolikt, tycker jag. L'Allemagne, 10 points. Tyskland, 10 poäng. Germany, 10 points. Et l'Irlande, 12 points. Och Irland, 12 poäng. Ireland, 12 points. Ceci termine les points attribués par le jury belge. Bonsoir, Queen Avent. Och nu ska vi se hur Sverige röstar. Nous appelons maintenant la Suède. Mais Sverige som ligger femma just nu. Parce qu'il semble que la Yougoslavie mène. Etta är Jugoslavien. Och tvåa är Tyskland. Trea Irland. Good evening, Sweden. May I have your points, please? Good evening, Brussels. Here is Göteborg with the results of the Swedish Europe. We start with Italy. One. Italien en Italy, poäng för German som gör den i Göteborg. And then Cyprus 2 points. Cypern 2 poäng. 2 points. Chypre 2 points. And Finland 3 points. Finland 3 poäng. Finland 3 points. La Finlande 3 points. Israel 4. Israel ger man 4 poäng four i Sverige. Points. Israel 4 poäng. United Kingdom 5. England 5 poäng. United Kingdom Ricky, five som points. Såg ljus. Le Royaume-Uni 5 poäng. Greece 6. Grekland 6 poäng. Vi har många Greklands resenärer. La Grèce 6 poäng. And Germany 7 points. Tyskland, 7 Germany, poäng. 7 points. L'Allemagne, 7 points. And Denmark, 8 points. Danmark, 8 poäng. 8 points. Le Danemark, 8 points. And we have Norway. Norge, 10 Norway poäng. Norway has 10 points. La Norvège, 10 points. And finally, Ireland. Och Irland 12 poäng. Tyskland leder nu. Och Irland ligger tvåa, Jugoslavien trea. Bye bye Brussels. Thank you. Bye bye. We're calling Italy now. Nous allons appeler l'Italie. Buonasera Italia. Bonsoir Bruxelles, ici Rome. Och nu är Rom, Italien med på en rapp i ledning. Autriche, 1 point. Österrike, 1 Austria, poäng. 1 point. Danmark, 2 points. Danmark, 2 points. Points. Denmark, 2 points. Suède, 3 points. Sverige, 3 poäng. 3 points. Sweden, 3 points. Allemagne, 4 points. Tyskland, 4 poäng. 4 points. Germany, 4 points. France 5 poäng. Frankrike 5 poäng. Frankrike ligger långt bak som var en av de segertippade. Belgique 6 poäng. Belgien 7 poäng. Belgique 6 poäng. Belgium 6 points. 6 poäng. Norge 7 poäng. Norge 7 poäng. Norvège 7 poäng. Norway 7 points. Grèce 8 poäng. Grekland, 8 poäng. Points. Greece, 8 points. Pays-Bas, 10 poäng. Les Pays-Bas, Holland, 10 10 poäng. Nederländerna, the Netherlands, 10 points. Irland, 12 poäng. Irland, 12 poäng. 12 poäng.
Ireland, och nu leder Irland med 6 poäng före tvåan Tyskland. Och Johnny Logan ser helt förstörd ut. Merci beaucoup et bonsoir. Looking at the board, it looks Sverige like ligger sexa, Irland leder, tvåa Tyskland, trea Jugoslavien och fyra Danmark. Bonsoir, Portugal. Good evening. Allô, Bruxelles. Portugal ska ni rösta. Voici les résultats du jury Portugal som inte har något poäng ännu. Danmark, ett poäng. Danmark, un point. Danmark, one point. Luxembourg, två poäng. Sina första två poäng fick Plastic Bertrand. Luxembourg, two points. En av de segertippade melodierna är med. Trois points. Royaume-Uni, trois points. England, the tre United poäng. Kingdom, three points. Finland, quatre points. La Finlande, Finland, quatre fyra poäng. Finland, four points. Fatta Salama. Allemagne, 5 points. L'Allemagne, 5 points. Germany, 5 points. Yougoslavie, 6 points. Jugoslavien fick 6 poäng och det var länge sedan de fick poäng nu faktiskt. 6 points. Suède, Sverige, 6 poäng. Det var ganska länge sedan vi också fick Sweden, poäng. 7 points. 7, förlåt mig. 8 points. Irland, 8 poäng. Ireland, 8 points. Israel, 10 points. Israel, 10 poäng. Israel, 10 points. Et finalement, l'Italie. Och slutligen Italien, sin första 12 från Portugal. Italy, 12 points. Et ceci termine les points attribués par le jury portugais. Bonsoir. Grazie, Robert. Irland leder fortfarande. Och Sverige ligger femma med 31 poäng. How is the Spanish jury tonight? Good evening. Spanien, kan ni vara vid sina röster? Good evening, Brussels. This is Madrid with the results of the Spanish jury. Germany, 1 point. Tyskland, 1 poäng. 1 point. L'Allemagne, 1 point. Finland, 2 points. Finland, 2 poäng. Points. La Finlande, 2 points. Norway, 3 points. Norge, 3 poäng. 3 points. La Norvège, 3 points. Iceland, 4 points. Iceland, 4 points. Island, 4 poäng. L'Islande, 4 points. The Netherlands, 5 points. Nederländerna, 5 poäng. Five points. Les Pays-Bas, 5 points. Yugoslavia, 6 points. Jugoslavien, 6 poäng. La Yougoslavie, 6 points. Belgium, 7 points. Belgium, 7 points. 7 points. La Belgique, 7 points. Portugal, 8 points. Portugal, 8 poäng. Det är Portugals första poäng. 8 points. Ireland, 10 points. Irland, 10 poäng. 10 points. L'Irlande, 10 points. And finally, Italy. Och Italien 12 poäng. Italien kommer, Italien kommer. Det är de romanska länderna som röstar på Italien. Spanish jury. Buenas noches. Buenas noches y gracias. Ireland is still leading with Spanien och Turkiet som inte har några poäng nu. Sverige ligger sexa med 31 poäng. Good evening, Turkey. May I have your points, please? Good evening, Brussels. Here are the results of Turkish jury. Denmark, 1 point. Turkiet ger Danmark 1 poäng. Le Danemark, 1 point. Sweden, 2 points. Och Sverige får 2 Sweden, poäng av Turkiet. 2 points. La Suède, 2 points. I can't hear you anymore. Who are you giving 3 points to? 3 points. Could you repeat which country you gave 3 points, please? United Kingdom. England var de här tre svåra poängen som inte ville komma fram från Turkiet. Le Royaume-Uni, 3 points. Belgium, 4 points. Belgien får 4 poäng av Turkiet. La Belgique, 4 points.
Switzerland, 5 points. Schweiz, 5 points. 5 points. La Suisse, 5 points. Germany, 6 points. Deutschland, Germany, 6 points. 6 points. L'Allemagne, 6 points. Netherlands, 7 points. Nederländerna, 7 points. Points. Les Pays-Bas, 7 points. Italy, 8 points. Italien, 8 points. 8 points. L'Italie, 8 points. Ireland, 10 points. Irlande, 10 points. 10 points. L'Irlande, 10 points. And Yugoslavia. Och Jugoslavien, 12 poäng. Jag samtappade. Och därmed går Jugoslavien upp på andra plats förbi Tyskland som ligger trea. Irland leder. Italien 4, 5 Danmark. Och sexa Sverige. Och nu till Grekland. I Aten ska man nu rösta. Kalispera, Bryssel. Kalispera. Ici Aten. Voici le résultat du jury grec. Finland får 1 poäng av Grekland. La Finlande, 1 point. Finland, 1 point. Yougoslavie, 2 points. La Jugoslavien, 2 poäng. Yugoslavia, 2 points. Pays-Bas, 3 points. Nederländerna, 3 poäng. The Netherlands, 3 points. France, 4 points. La France, 4 points. France, 4 points. Portugal, 5 points. Portugal, 5 points. Portugal, 5 points. Island, 6 points. Island, 6 points. Från Grekland. Iceland, 6 points. Island gav en hel del poäng till Grekland om en till Island. 7 points. L'Autriche, 7 points. Austria, 7 points. Danmark, 8 points. Danmark, 8 points. Denmark, 8 points. Espagne, 10 Spanien får sina första poäng. 10 poäng från Grekland. Spain, 10 points. De gillar ledekorsetter där. 12 points. Chypre, och Cypern, 12 poäng. Afro, Mavro. Då jag vill bara tala om att ingen jury som röstar vet vad juryna före dem har röstat förut. Så ni inte tror att man kamratröstar på varandra. Och nu till Holland. Det är Nederländerna här, grannlandet. Good evening, Brussels. This is the Dutch jury in Hilversum with the results. La France, France, 1 point. Frankrike, 1 poäng. 1 point. France, 1 point. Cyprus, 2 points. Cypern, 2 poäng. 2 points. Chypre, 2 points. Israel, 3 points. Israel, 3 points. Points. Israel, 3 points. Norway, 4 points. Norge, 4 poäng. 4 points. La Norvège, 4 points. Greece, 5 points. Grekland, 5 points. La Grèce, 5 points. Denmark, 6 points. Danemark, 6 points. Le Danemark, 6 points. Switzerland, 7 points. Schweiz, Switzerland, 7 points. 7 points. La Suisse, 7 points. Finland, 8 points. Finland, 8 points. 8 points. La Finlande, 8 points. And then we come to Cyprus, 10 points. Cyprus, 10 points. 10 points. Chypre, 10 points. And Ireland. I'm sorry. Hello. Hello. You have given to Cyprus. Already 2 points. Nu har man gjort so fel. I think there is an error there. Man har redan gett Cypern. You have poäng. To repeat. Oh, I'm sorry. We are. Would you mind to repeat your repeat last it. Vote? The 10 points are for Germany. Oh. 10 points to Tyskland or into so 10 points to Germany. Yes. Okay. Okay. Germany 10 points. Yes, and then 12 points for Ireland.
Och Irland 12 poäng. Irland leder stort med 100 poäng före Tyskland 76 poäng, Jugoslavien 71 poäng på tredje plats. Fjärde plats Danmark med 53, femte plats Italien med 50. Sjätte plats har vi Norge med 35 och sjunde Sverige med 33. När 12 länder har röstat. Bonsoir Victor. Luxembourg, som bara har 2 poäng, ska nu rösta. Voici les résultats du jury luxembourgeois. Royaume-Uni, 1 point. England, 1 poäng. The United Kingdom, 1 point. La Finlande, 2 points. Finland, 2 poäng. 2 points. Finland, 2 points. La Suisse, 3 points. Schweiz, la Suisse, 3 points. 3 points. Switzerland, 3 points. L'Italie, 4 points. Italie, 4 points. La Belgique, 5 points. Belgien, 5 points. Belgium, 5 points. Pour l'Allemagne, 6 points. L'Allemagne, 6 points. 6 points. Germany, 6 points. Pour la Grèce, 7 points. Grekland, hela 7 points. Greece, 7 points. Det var de här bangpojkarna. Les Pays-Bas, 8 points. Nederländerna, 8 poäng. Marcha, recht op, inte vint. Irland, 10 points. Irland får 10 poäng. Johnny Logan Ireland, närmar sig points. Kanske en seger. Et enfin pour la France, 12 points. Och till slut får Frankrike 12 poäng av Luxemburg. Frankrikes första 12. Mots d'amour n'ont pas de dimanche. Bonsoir Bruxelles. Merci beaucoup. Bonsoir. We're now going to the United Irland, Kingdom. Tyskland, Jugoslavien. Good evening. May I have your points, please? Hello, Victor. Good evening to you all. BBC. Och Sverige nu 8 med 33 poäng. Nu kommer vi till Italy, Englands röster. One point. Italien får 1 poäng. Italy, 1 point. Luxembourg, 2 points. Luxembourg, 2 points. Le Luxembourg, 2 points. Netherlands, 3 points. Nederländerna, 3 poäng. Les Pays-Bas, 3 points. Israel, 4 points. Israel, 4 poäng. 4 points. Israel, 4 points. Greece, 5 points. Grekland, 5 poäng. 5 points. La Grèce, 5 points. Cyprus, 6 points. Cypern, 6 poäng från Irland. Nu jag säger från England. Danmark, 7 poäng. Danmark, 7 poäng. Points. Le Danmark, 7 poäng. Belgium, 8 poäng. Belgien, 8 poäng. La Belgique, 8 poäng. Gillar man i Bryssel? Germany, 10 poäng. Tyskland, 10 poäng. Det tycker man ännu bättre om i Berlin. Ireland, och Irland, 12 poäng. Johnny Logan kastar slängkyssar och dricker redan champagne. And that completes the points of the United Kingdom jury. From London, we wish you a very good night. Italien är nu 5 och Danmark 4. Fortfarande Irland, Jugoslavien, Tyskland i ledningen. Och Sverige har hamnat på 12:e plats. Bonsoir, pourrais-je avoir vos points, s'il vous plaît? Alors, Bruxelles, och nu är det Paris, Frankrike. Irland, 1 poäng. Irland, 1 poäng. Ireland, 1 poäng. Jugoslavien, 2 poäng. Man har tydligen trott på seger i Frankrike. Jugoslavia, 2 poäng. La Suède, Sverige, 3 poäng. Suède, det var de som hotade Frankrike, Sweden, de tre. 3 poäng. La Norvège, 4 points. Norge, 4 poäng. La Norvège, 4 points. Norway, 4 points. Chypre, 5 points. Chypre, 5 points. 5 poäng. Cyprus, 5 points. Allemagne, 6 points. Tyskland, 6 poäng. Germany, 6 points. La Grèce, 7 points. Grekland, Grèce, 7 poäng. Man gillar den grekiska elegansen i Paris. Le Danmark, 8 points. Danmark, 8 Danmark, poäng. 8 points. Danmark, Danmark ligger bäst points. I Skandinavien just nu. Israel,
Israël, 10 points. 10 points. Israël, 10 points. Pays-Bas, 12 points. Et les Pays-Bas, 12 points. Points. The Netherlands, 12 points. Marcha från Nederländerna fick sina första 12 poäng. Etta Irland, tvåa Tyskland, trea Jugoslavien, fyra Danmark och på delad femte plats Nederländerna och Italien. Och Sverige är nu på 12:e plats med 36 poäng. Nu ska Tyskland rösta. Oui, bonsoir Bruxelles, ici Munich. Voici les résultats du jury allemand. Finlande, 1 point. I München börjar man med att ge Finland 1 poäng. Finland, 1 point. Portugal, 2 points. Och de portugisiska sjömännen får 2 poäng. Portugal, 2 points. Chypre, 3 points. Chypre, Cyperns Dolly Parton får 3 poäng. 3 points. Belgien, 4 points. Och Belgiens tant Fred får 4. 4 points. Belgium, 4 points. La France, 5 points. Frankrikes bakelse får 5 poäng. La France, 5 points. France, 5 points. Irland, 6 points. Och Irlands Johnny Logan får 6 poäng. Ireland, 6 points. La Norvège, 7 points. Norges lilla my får 7 poäng. Norway, 7 points. Israel, 8 points. Israel, 8 points. Lazy bum. Får 8 poäng. Island, och Islands isprinsessa får 10 poäng. Och Italien får 12 poäng. Umberto Totti och Rapp. Italy, 12 points. Voilà, ceci clôture la liste des points attribués par le jury allemand. Bonsoir Bruxelles. Och Turkiet har ännu inte fått ett enda poäng. Turkiets Madonna gråter i kulissen. Good evening, Cyprus. Good evening, Brass. Can I have your points, please? Sverige ligger 12. Yes, here are the results of the Cyprus jury. Och nu så röstar Cypern. Italy, 1 point. Italy, Italien, 1 point. En poäng. L'Italie, 1 point. United Kingdom, 2 points. United England, 2 two poäng. Points. Le Royaume-Uni, 2 points. Norway, 3 points. Norge, 3 Norway, poäng. Norway, 3 points. La Norvège, 3 points. Switzerland, 4 points. Schweiz, 4 Switzerland, poäng. Switzerland, 4 points. La Suisse, 4 points. Belgium, 5 points. Belgien, 5 poäng. 5 points. La Belgique, 5 points. Germany, 6 points. Germany, Tyskland, 6 points. Points. L'Allemagne, 6 points. Sweden, 7 points. Sverige får 7 poäng. Det är en svensk som har arrangerat den cypriotiska låten. Ireland, 8 points. Irland, 8 poäng. Points. L'Irlande, 8 points. Yugoslavia, 10 points. Jugoslavien, 10 Yugoslavia, poäng. 10 points. La Yugoslavie, 10 points. And Greece, 12 points. Och Grekland slutligen 12 poäng. La Grèce, 12 points. And that completes the results of the Cyprus jury. Good night, Brussels. Good night. Thank you. C'est toujours l'Irlande qui mène avec 137 points. Och nu är det Irland, Tyskland, Jugoslavien och på delad fjärde plats Danmark och Italien och Sverige ligger nu 11. Finland ska rösta. This is the Helsinki with the results of the Finnish jury. United Kingdom, 1 point. Tyskland United ger man Kingdom, 1 poäng i Helsinki. Point. Le Royaume-Uni, nej, vad säger jag? England. The Netherlands, 2 points. Nederländerna får 2 poäng. Les Pays-Bas, 2 points. Belgium, 3 points. Belgien får 3 points. Poäng. La Belgique, 3 points. Italy, 4 points. Italien får 4 poäng. 4 points. L'Italie, 4 points. Norway, och finnarna points. Ger Norge 5 Norway, poäng. 5 points. La Norvège, 5 points. Cyprus, 6 points.
Cypern for 6 points. 6 points. Chypre, 6 points. Israel, 7 points. Finland, Israel 7 points. Israel, 7 points. Danemark, 8 points. Pour Danemark, 8 points. 8 points. Le Danemark, 8 points. Germany, 10 points. Tyskland, pour 10 points. 10 points. L'Allemagne, 10 points. And Ireland, och Irland 12 and poäng. Ireland, 12 points. Ja, han är så lycklig nu, Johnny Logan. Så. Ja, han ska nog klara det här. Thank you and good night. Nu kommer vi till Danmark som ligger på fjärde plats och ska rösta. Och Sverige har nu gått ner till 12 plats med 43 poäng. Good evening, Denmark. May I have your points? Men vi får några röster av danskarna. Good evening, brothers. Eller vi kanske får en lille. Results of the Danish jury. Switzerland, 1 point. Schweiz, 1 point. 1 point. La Suisse, 1 point. Netherlands, 2 points. Nederländerna, 2 poäng. Marcha med rätt av interim. Hon får vi stå upprätt ändå. Norway, 3 points. Och Norge får 3 poäng. Och så fick vi se en flintskall i tv-apparaten här. United Kingdom, 4 points. The United Kingdom, England, 4 poäng. Le Royaume-Uni, 4 points. Ireland, 5 points. Och Irland får bara 5 poäng. Jag undrar varför Danmark inte ger dem mer. 6 points. Grekland, 6 poäng. La Grèce, 6 points. Sweden, 7 points. Ja, där fick vi 7 poäng från danskarna. Points. Sverige, 7 poäng. 7 points. Jugoslavia, 8 points. Jugoslavien, 8 poäng. La Yougoslavie, 8 points. Cyprus, 10 points. Cypern, 10 poäng. Chypre, och gick förbi Sverige. And finally, Germany, 12 points. Och till slut får Tyskland 12 it poäng Germany, av Danmark. Germany, Turkiet har ännu inte ett enda poäng. Sten Previn trodde på Turkiet. Bonsoir, Priscille. Bonsoir, merci beaucoup, thank you. Ja, det, jag dricker sponsrat mineralvatten om någon undrar varför jag kluckar så. Sverige ligger nu 12. Nu ska Irland rösta. Irland som kanske får anordna det här spektaklet nästa år. Jugoslavia, och man ger Jugoslavien en poäng. Norway, 2 points. Norge, 2 poäng. La Norvège, 2 points. United Kingdom, 3 points. England, 3 poäng. United Kingdom, 3 points. Le Royaume-Uni, 3 points. Denmark, 4 points. Danmark, 4 poäng. Le Danemark, 4 points. Israel, 5 points. Israel, 5 poäng. Israel, 5 points. Netherlands, 6 points. Nederländerna, 6 poäng. Les Pays-Bas, 6 points. Germany, 7 points. Tyskland, 7 poäng. Points. L'Allemagne, 7 points. Cyprus. 8 points. Cyprus, 8 poäng. Chypre, 8 points. France, 10 points. I didn't hear. France, could you? 10. France, 10 points. La France, 10 points. Frankrike, 10 poäng. Italy, och Italien, 12 Italy, poäng. Italy, 12 points. L'Italie, 12 points. That victor completes the points of the Irish jury. From that, and good night. Thank you very much. Och därmed leder Irland, 2 Tyskland, 3 Jugoslavien, 4 Italien, 5 Danmark. 154 points. We shall now call Yugoslavia. 6 Cypern. Och Sverige låg på 12 plats. Here are the results of the Yugoslav jury. Finland. Och Jugoslavien Finland, röstar ger man Finland point. 1 poäng. La Finlande, 1 point. United Kingdom, 2 points. United Kingdom, 2 points. Tyskland, 2 poäng. Royaume-Uni, 2 points. Switzerland, 3 points.
Switzerland, Schweiz, 3 points. La Suisse, 3 points. Belgium, 4 points. Belgien, 4 points. 4 points. La Belgique, 4 points. Greece, 5 points. Grèce, 5 points. La Grèce, 5 points. Ireland, 6 points. Ireland, 6 points. Irlande, 6 points. 6 points. Germany, 7 points. Germany, 7 points. L'Allemagne, 7 points. Netherlands, 8 points. Netherlands, 8 points. Pour Nederländerna, 8 points. 8 points. Cyprus, 10 points. Cyprus, 10 points. Chypre, 10 points. And finally, Italy, 12 points. Och slutligen, Italien, 12 points. L'Italie, 12 points. Det ser ut som Irland ska få sin tredje EM-slagerseger. Good night and thank you. Thank you very much. Och två av dem har Johnny Logan stått för. Il nous reste un jury à appeler, le jury suisse. Et l'Irlande mène toujours avec 160. Sverige ligger fortfarande 12 med 50 poäng. Bonsoir la Suisse, puis j'avoir vos points, s'il vous plaît. Allô Bruxelles, bonsoir Laszlo. Voici les résultats du jury suisse. Allemagne, 1 point. Allemagne, 1 point. Germany, 1 point. Tyskland, 1 point. France, 2 points. La France, och Schweiz, 2 points. Frankrike, 2 points. France, 2 points. Danemark, 3 points. Danemark, 3 points. Danemark, 3 points. Chypre, 4 points. Chypre, 4 points. Cyprus, 4 points. Royaume-Uni, 5 points. England, 5 points of Schweiz. The United Kingdom, 5 points. Norvège, 6 points. Norge, 6 points. Norway, 6 points. Italie, 7 points. L'Italie, 7 points. Italy, 7 points. Italien, 7 points. Israël, 8 points. Israël 8 points. Israël 8 points. Pays-Bas 10 points. Nederländerna 10 poäng. The Netherlands 10 points. Och slutligen då Irland 12 poäng som har vunnit EM-slagen 1987. Johnny Logan segrar för andra gången med låten Jo, den hette Hold Me Now. Det var förra gången den hette What's Another Year 1980. Och 1970 vann Irland för första gången med Dana och All Kinds of Everything. Mesdames et messieurs, j'ai le plaisir de vous annoncer que le grand vainqueur de ce soir de l'Eurovision 87 nu ska Victor Laszlo ropa in Johnny Logan på scenen. Och här kommer han nu. Med champagneglas, massa av lycka. Bravo. Sverige ligger 12. Etta alltså Irland, tvåa Tyskland, trea Italien, fyra Jugoslavien, femma Nederländerna och Danmark, sjua Cypern, åtta Israel, nia Norge. Och vi har på 10:e plats Grekland, 11:e plats Belgien, 12:e Sverige. Sur le plateau, celle que tout le monde attend, la gagnante de l'année dernière, Sandra och Kim. Nu kallar Victor Laszlo in Sandra Kim som vann förra året i Bergen med Jeme, Jeme la vie. Sandra kommer in i rosa och vit dräkt. Sandra Kim som verkligen har varit Bryssels drottning den här veckan, tagit upp konkurrensen med Fabiola. Hur känns det att vara på Eurovisionens scen i år? Jag tycker det är underbart att få komma tillbaka igen, säger hon. Alors Sandra, mais nous allons appeler le compositeur et l'interprète de la chanson de ce soir puisque les deux ne font qu'un. Il s'agit bien entendu de Johnny Logan. Och nu kommer Johnny Logan in på scenen.
Han har stått gömd i kulissen och vi har fått se bilder på honom. Rusig och glad. Han rusar in på scenen med sin vita smoking uppsläpp. Överlycklig. Oj vad han kysser Victor Laszlo ordentligt. Och lilla Sandra Kim får en liten puss på kinden också. Och han mottar publikens hyllningar. Oj, ett riktigt hopp. Och här får han nu... Han får den inte riktigt ännu, men vi får se segertrofén. En kon i glas. Jo, nu har han fått den. Han står där med den i handen, faktiskt. Att vinna Eurovisionen innebär egentligen bara heder numera. Men det innebär ju också att man säljer omkring 1 miljon skivor brukar det väl röra sig om efteråt. Så att han får ett fett bankkonto också, i alla fall under det närmaste året. Den vet ju hur det kan gå. Och nu kommer kvällens överraskning. Några söta flickor, säger Victor Laszlo. 30 stycken små flickor från Bryssels ballettakademi kommer nu in på scenen med blommor i händerna för att överräcka till Johnny Logan, upphovsman till sin egen melodi, Hold Me Now. Han är alltså, kan man säga, trippelsegrare, artist, textförfattare och kompositör. Nej, han ska inte pussa alla 30, det blir nog bara en. Alltså, Irland segrade 1987 med 172 poäng. Tvåa kom Tyskland med 141. Trea kom Italien med 103. Fyra kom Jugoslavien med 92. Femma Nederländerna med 83. Tillsammans med Danmark med också 83 poäng. Sjua Cypern med 80. Poäng och 8 Israel 73, 9 Norge med 65 poäng, 10 Grekland med 64 poäng, 11 Belgien med 56, 12 Sverige med 50 och på 13:e plats England med 47 poäng, på 14:e plats Frankrike med 44, 15:e plats våra grannar Finland med 32 poäng, 16:e Island 28, 17:e Schweiz med 26, 18:e Portugal med 15, 19:e Spanien med 10 och 20:e Österrike med 8 poäng, 21:a plats Luxemburg med 4 poäng och sist kom Turkiet, förlåt mig, med 0 poäng. Thank you for spending this wonderful night. Vi tackar Victor Laszlo för att hon har varit en sån utmärkt värdinna i såna fantastiskt eleganta kläder. Och hon tackar oss. Och sist ikväll så ska vi faktiskt få höra Johnny Logan framföra 1987 års vinnande bidrag. Hold Me Now. Just nu bugar han på scenen och vet inte vad han ska göra, tror jag. Han ser mest ut som han satt och gräs av lycka faktiskt i scenen med segerproblem framför sig. Vi säger tack och adjö från Bryssel. Don't close your heart to how you feel. Dream. Don't be afraid the dream's not real. Close your eyes. Pretend it's just the two of us again. Make believe this moment's here to stay. Touch, touch me the way you used to do. I know tonight could be all I'll have with you. From now on, you'll be with someone else instead of me. So tonight, let's fill this memory. Forever in love. Come on, Ireland. What do you say when words are not enough? Time,
Time will be kind once we're apart. And your tears will have no place in your heart. I wish I could say how much I'll miss you when you're gone. How my love for you will go on. What do you say when words are not enough? Thank God. What can I say when my words are not enough? I can't sing anymore, thank you. Och med det så säger vi Jakob Dahlin och Monica Eriksdam som assisterat mig här vid min sida. Bon nuit, good night, gute nacht, god natt från Bryssel. Där vi just har fått se Johnny Logan sjunga sin segerlåt Hold Me Now. Och nu ser vi ingenting för publiken står upp framför oss. Vi säger bara att vi hörs nästa år från Irland. Bon nuit. Thanks to English. Thank you. I mean that. Thank you. And everybody else to be. Rechtop in de wind naar Nederland terugkeren. Het was een heerlijke avond met wat minder goede liedjes, maar ook met een groot aantal heel goede liedjes. Ik hoop dat u van harte heeft genoten, dat u een plezierige avond heeft gehad. Het is bijna 12 uur. En dat betekent dat wij hier in Brussel ook de zaak gaan afronden met de muziek van het RTBF-orkest van Jean Carlier. Namens de hele Nederlandse delegatie, in het bijzonder namens Marga, een groet naar Nederland. Morgen zijn we terug. Dank u voor uw aandacht en hopelijk tot volgend jaar in Ierland.